Oh shit. I've made 14 different PUBG videos. Maybe it's time to make something else. I know. Let's make a new PUBG video. Ja, vet inte varför. Fucking bitch. Green blue coming. Jävlar, han är typ. Is he coming? Is he coming? Where is he? Is he in my bitch? Som beteende personer är nördar. Vänta, får jag testa en grej? Det är över. Där är... Nej! Love it. Shut up, bitch! Jag är knockad. Är du knockad? Okej, okay, jag inte healing, I need healing! I need to suck my dick! I need big dick! Hej, okay, mamma! What the fuck?
Varför kör jag fortfarande? Jag kör runt i cirklar. Hur många kills fick du? 6 stycken.